Det kan bli kul kanske. Ja, musiken när jag börjar sitta med Pernilla Bergendahl. Jag har skrivit ofta i bloggen att MIFE har motoridrottens bästa livemusik, och du är en av dem som ligger bakom det. Ja, det är det. Jag sitter helst inte och pratar om jag inte får spela min egen musik, så är det. Vad sa du att du... Jag sitter helst inte och pratar om jag inte får spela min egen musik. Nej, precis. Är det kravet då? För det är din lön, så att säga. Ja, lite krav. Ibland sitter Totte och då är det okej, men helst så spelar jag min egen musik. Men jag har hört Bruce Springsteen, Glory Days exempelvis. Den är ju riktigt... Det är din låt, den är för dig. Ja. Den här, vad heter det? Inget stoppar oss nu med Black Jack. Det kanske är en dansbandskille. Det är Tottes. Det är inte min. Det är inte beror med varje form. Vilka har du annars för låtar som får igång publiken och så? Som du... Herregud, det är ju We Will Rock You. Och sån här Kiss har ju tre bra. Heaven's on Fire och Lick It Up. Och sen AC/DC är ju bra. Hur tänker du när du väljer låtar? Jo, då sitter jag hemma och så lyssnar jag på introna. För man spelar ju oftast bara så här typ 14 sekunder och sen släpper vi pucken igen, så det måste ju vara bra intro, för sen tar jag nästa låt. Ja, det är klart. Så är det bara liksom stråkar och larv i början och sen kommer det igång, då går de fet bort. Så att är introna bra i kanske 30 sekunder, då kommer de med. Improviserar du då så du kör Glory Days och MIFE leder tror jag, och kör du mer deppigt och MIFE ligger under och så, eller bestämmer du innan matchen? Nej, alltså jag tycker att det låter så himla bra, men om de leder och det börjar närma sig slutet så brukar vi köra Live Rock, ju vet det, med Queen. Så lite spelar det roll hur det går i matchen? Nej, eftersom annars är det bra låter. Men sen det här som var, det kanske är en 90-talsgrej, men det här med som hockeyn hade mycket hånvisor när motståndare blev utvisade och så, det finns inte mycket längre. Nej, men jag tycker det, inte, det kör inte jag. När snickerbo och lite sånt ja, där. Ja, precis. Nej, jag brukar inte, jag har inga sådana. Då kör vi bara, det är bara hårdrock. Kör bara på det. Vad, har du själv någon liksom idol som hockey-DJ eller någon arena som du har varit på som du tyckte var fantastiskt bra musik eller så som du har inspirerat av? Nej, jag tycker den bästa måste ju vara MIFE-fallen när jag off-spelar. Det är ju bäst. Ja. Men den här låten, en del säger att den är gammalmodig, men jag tycker den är tidlös ändå, den här MIFE-låten som spelades nu, hörde vi. Men den är ju den bästa. Jag tycker också den är drag i den faktiskt. Vi ska försöka lära oss, vi som sitter, alla vi tre som sitter liksom, ska försöka lära oss verserna också. Ja. Vi kan ju refrängen nu, men vi ska försöka lära oss verserna också, eller hur bland annat? Ja, säkert. Stämmer bra. Men du är ju sångerska också. Jag har inte spelat mållåten dock i något band, nej. Vad sa du? Jag har inte spelat mållåten i någon band, nej, har jag inte gjort. Du har inte spelat... Mållåten. Mål... Ja, nej, men nej, men nej. Ja, mållåten, ja. Nej, nej, det trodde jag faktiskt inte heller. Du har aldrig varit inbjuden till någon MIFE-avslutningsfest eller något sånt där och spelat den? Alltså. Nej, det gjorde vi faktiskt aldrig. Nej, det har jag inte gjort. Den efterfrågas, för du sjunger Double Decade då? Ja, inte nu längre. Nej, för de skulle spela imorgon nämligen så, ja. På Vettemagasinet, ja. Ja, precis. Nej, de spelar inte med längre, men vi spelar aldrig på MIFE, nej, det gjorde vi inte. Men kampsånger är ändå viktigt en del, eller musik överhuvudtaget. Jo, men vi kör ju lite precis innan alla perioder sätter igång, så liksom får igång dem lite och sådär. Och när det blir mål, gör det så här. Ja, vad tror du där playoff-resan börjar nu då? Vad tror du om MIFE:s chanser är i playoff? Jag tror att de har en skaplig chans i alla fall. Ja. Så att det blir lite fler matcher hemma, så vi får sitta och ha lite kul. Ja, åtminstone playoff 2 borde det bli, ja, och sen även kanske kvalserien sen. Sen ja, är väl 50-50 kanske. Båda playofferna, det tror jag. Så får vi se. Hur är ditt hockeyintresse annars då? Är det... Ja, det blir ju mer och mer. Vad grundar det sig på då? Har du barn som spelar? Eller? Mina barn spelar båda två. Ja. Och sen när jag satt och började sitta som speaker på båda deras och på lite andra, och så var det ju på A-laget, så sen bara växer och växer, så att jag har aldrig varit på någon sån här resa, men det är ju skitkul. Ja, det känns som en bra stämning, men ha en fortsatt bra resa då. Tack så mycket. Tack.